Gunilla Flox har som sagt vad är projektledare för det här utvecklingsområdet privatpersoner. Privatpersonerområdet är ju stort. Vi är ju alla privatpersoner. Och det var svårt att börja det uppdraget. Vi bjöd in ett 50-tal myndigheter och privata organisationer och hade samtal om vad ska vi göra. Vi kom fram till att vi skulle behöva titta på 7 olika områden där vi särskilt skulle jobba för att underlätta för privatpersoner i deras vardag i kontakten med myndigheter. Nu säger jag bara myndigheter men menar landsting och kommuner och länsstyrelser också. Vi jobbar mycket med livshändelser. Vi jobbar med att förkorta processer, att ta fram e-tjänster. Allt för att underlätta. Vi har jobbat med efterlevande processen. Vi jobbar just nu med faderskapsintyg. Där i Stockholm ungefär 90% skulle önska att de hade en e-tjänst istället för att åka till kommunens ett kontor på kommunen och skriva under på att man är pappa. Ungefär 50% av de föräldrar som idag får barn är inte gifta. Så 50% av familjerna får åka till kommunens rum och skriva på papper. Vi jobbar med innovationsrådet också och kartlägger livshändelser för att se när det är särskilt svårt i kontakten med myndigheter. Vi jobbar inte med de här personerna som idag inte är datamogna och inte får jobb. Den satsningen har inte vi. Däremot vill vi göra det så enkelt som möjligt och få privatpersoner att få lusten att använda våra e-tjänster. Skatteverket har tagit fram, hör ni, jag tycker det är otroligt irriterande. Skatteverket har tagit fram 10 vägledande principer om kundmötet. Det handlar ju inte bara om att ta fram e-tjänster utan det handlar ju om att förstå vad man behöver när man har kontakten med myndigheter. Ett exempel är när man skickar in ett brev eller ett mejl till en myndighet så säger personer, det kändes som att jag skickade in det rakt in i ett svart hål. Jag fick aldrig någon bekräftelse. Och när man inte får en bekräftelse på att man har skickat in det, att det är i mottaget och att man kommer att höra av sig eller man kommer få ett svar, då tar man gärna till med telefon och ringer. Då har man varit inne på 2 kanaler, en kanal för mycket. Jag ska inte ta den här. Så vad vi tittar på är kontaktvägar, behov och den praktiska vardagen. Hur har man det i vardagen? Går in på det vidare. Så behov, drivkrafter. Vilka drivkrafter har man för att använda e-tjänster? Och vilka förväntningar har man? Och vilket beteende har man? Och vad förväntar man sig för något beteende tillbaks? Vi har gjort en kartläggning av familjeservicekontor i kontakten med myndigheter. Och där har vi konstaterat att de flesta familjer är mer eller mindre digitala. Man vill själv välja kanal. Man vill inte bli styrd. Man säger också att när man har det som mest i livet så förväntas man bli en administratör. Och då pratar man om de här olika livshändelserna som när som helst i livet kan ramla ner på en. Till exempel en skilsmässa eller att en nära anhörig dör. Man har ett barn och får ett barn till. Det finns många saker som gör att man måste vara mycket administrativ och ha kontakten med många myndigheter. Vi har jobbat med efterlevande och där har vi tittat mycket på tillståndet. Det här är viktigt att titta på, att bredda sig, att titta på hur ser det ut, hur mår man. I mitten här så har vi visualiserat den efterlevandes process. Från att kanske få reda på att bankkontot är spärrat för vi hade konton tillsammans. Till att
alla myndigheter börjar skicka brev, för det går väldigt fort. Det räcker med att det här dödsintyget kommer in, så triggas det igång massor med saker i våra samhälle. Man ska planera för begravning, städa. Samtidigt så har man ett tillstånd. Man mår oftast inte så bra. Man orkar inte, man är kaotisk. Samtidigt som de här gränssnitten då mot myndigheter och privata aktörer finns. Vissa delar i de här processerna som vi givetvis också har tagit fram är inte lämpliga att digitalisera. Vissa delar behöver man ha kontakten, den mänskliga kontakten. Andra kan man underlätta genom att förstå vad man behöver och kanske till exempel lägga ut en guide på e-tjänsten som talar om att det här händer, det här förväntar vi av dig och det här kan vi ställa upp på. Det här kan vi hjälpa dig med. Vi har servicekontor och där har vi också varit inne och tittat på hur man fungerar. Bland annat personer från andra länder, där har vi sådana här superusers. De åker till servicekontoret och de är på servicekontoret väldigt, väldigt mycket. De lär sig mycket för här kan man få hjälp med hur man använder e-tjänster och hur det fungerar och hur svenska samhället förväntar sig att man ska göra i kontakten med myndigheter. När den här superusern har lärt sig det mesta, då går de hem och hjälper sina familjer, släktingar och andra som de känner. Och det här skulle man ju kunna använda och utnyttja mer. Bemötande och förtroende är mycket viktigt när man digitaliserar. Många tycker att de blir väldigt dåligt bemötta, att vi har hårda språk och att vi använder juridiska texter. Alla är inte jurister. Jag har jättemycket att berätta om här, men jag har bara 10 minuter på mig så jag tänker inte säga så mycket mer. Så att, tack så mycket. Om ni vill ställa mig frågor kan ni ställa frågor sen. Jag är kvar hela dagen. Ska vi ta en fråga i alla fall så kan vi ta och så tar vi det vid bordet sen. Du var så snabb, förstår du, Gunilla? Ja, precis. Jag tänkte 10 minuter. Då ska jag inte det gjorde du på 8 minuter så vi har tid för en fråga. Ja, jag är alltid rädd att dra över. Jag kanske inte är den mest intressanta här idag. Varsågod. Kira Berg från Länsbiblioteket och Regionförbundet Össam i Östergötland. Jag blev lite intresserad av det här superusers som du sa. I Östergötland har vi ju jobbat i etableringsreformen så har vi lagt in 10 timmar internet e-tjänster. Och det är precis det vi har stött på. Att vi har hört att det har öppnat bankkontor ute i ett invandratätt område till exempel. Där man hjälper till sina landsmän. Är det här någonting som ni ska titta på eller är det bara en idé ni har? Eller tänker ni göra verklighet av det här? Att hur kan man använda de här? Vi kommer inte i det här projektet som jag jobbar med att titta på det. Jag har pratat lite grann med dem som ansvarar för servicekontoren. För att det är ju en jättebra idé att använda de här som verkligen vill. Men det är inget ni tänker jobba vidare med? Nej, ingenting som vi själva kommer jobba. Vi jobbar nästan bara med att samverka, e-samverka. Så att, Det Gunilla säger väl att det kommer inte göra inom hennes projekt. Men ni har ju pratat med de som jobbar med servicekontor. Att det kan vara en idé för dem att jobba vidare med det, eller hur? Ja. Okej. Okay. Mm. Vad bra, då tackar jag Gunilla.